Ja, bloggen står utanför Platenhallen här och jag fick några nej från Majs hockeylag, men till slut hittade jag en utmanare i tipptävlingen. Jag ville ha en hockeyspelare den här gången, målvakten Fredrik Jakobsson. De sa att du kan lite om engelsk fotboll, lagkompisarna. Det tror jag inte. Jag överdriver nog lite. Det blir någon match i veckan blir det kanske. Och kolla. Ja. Ja, men då hänger du ju med bra. Har du något favoritlag? Nej, egentligen inte. Jag kollar mycket City. Gillar inte så många att man gör, men... Nej, Manchester City? Ja. Hur kommer det så då? Inte en aning. Det har bara blivit så. Men du har ingen favoritlag sen typ... Ja, hinner med sen Svennis gjorde det, men... Jaha. Ja. Jag vet inte, annars... Nej, annars är det nog inget favoritlag direkt. Har du följt med lite i tipsduellen annars? Ja, nu var det ett tag sedan. Daniel Tyni har ju rekordet med 9 veckor. Ja, det får man höra både nu och då. Han är så jävla duktig. Han säger att det är oslagbart. Ja, det är mycket möjligt. Det är bra. Det är starkt. Jonas Kjellberg är ju mästare. Han blir mästare nu i IFK. Känner du till honom? Back i IFKs bandylag? Nej, jag är inte så inne på bandyn faktiskt. Inte. Men vad tror du? Har du en enkelrad där? Du kan reglerna eller? Ja, en enkelrad, absolut. Och sen vinnars är kvar. Ja. Ja. Det är man på. Hur är dina spelvanor då? Är du... Nu var det några veckor sedan. Nej, nu var det ett tag sedan faktiskt. Så det blev något stryk, men annars blir det väl 2 gånger i månaden kanske. Sådär. Jag hade tänkt mig Patrik Ödmark skulle utmana, vi pratade tipsduell. Ja, okej. Okay. Eftersom Tyni har rekordet på 9 veckor, ja. Men du kan få stå till förfogande en annan vecka kanske. Men ja, det tycker jag. Jag har hittat den, Fredrik har sagt jag här i alla fall. Ja, det gör jag med, jag är expert på sånt där, vet. Ja. Vad tror du om Fredrik i tipsduellen? Vi brukar spela ihop, så jag tror på han, det gör jag. Han är bra på det där, han kan hitta de här skrällarna med. Vad spelar du? Spelar du på oddset någonting och så, eller? Nej. Inte alls för mycket. Nej. Någon gång ibland. Vi har ju stående lottorad tillsammans, jag och Fredrik. Vi har väl haft det nu i, vad är det? Aha. 4 år. Kan typ. Du röra den utan till? Eller? Nej, det är väl lika bra det, så kan man sluta sen utan då. Men du har inte vunnit än, eller? Nej. Ja, jag tror vi har dragit ihop 2000 på 4 år. Det kostar 950 spänn var 10:e vecka. Men ja. Spelar man inte så kan man inte vinna heller. Ja, vi måste prata lite med Majf när jag ändå har det på tråden, ja. Fredrik. 9 raka segrar, det är ju, kollar jag upp nu, har ni ju. Och ni behöver en poäng till för att vinna serien, det har ni väl gjort kanske. Så. Vad tycker du om, ni har öst på nu 2011, efter uppehållet har ni ju krossat allt, eller krossat ska man inte säga, men ni har vunnit alla matcher. Ja, det har sett bättre och bättre ut, tycker jag själv i alla fall. Och nu har Marcus Kulin här sa att ni hade fått... Nu börjat hårdträningen inför den 17:e börjar ju playoffen. Ja, skruvat upp ett lite. Det går ju åt med motstånd som de igår liksom, det är inte mycket... Den kommer med 2 5:or och ja, det är tråkigt att det är så. Jäkligt tråkigt. Det blir inte mycket, det är inte roligt för dem heller såklart. Nej. Men fan, måste ju spelas det också. Har du kollat på den andra tabellen då? Det är 4 lag så jag kan det bli då. Alvesta, Nässjö. Osby eller Åseda. Ja, så jag kollade lite grann igår faktiskt. Och det säger mig inte så mycket egentligen. Jag har spelat mot alla lag egentligen. Nu var det några år sedan. Mm. Men nej, det säger inte så mycket. Så det, ja. Det kan ju bli vad som. Men det är ju ett lirarnas lag. Det måste ju vara roligt för er själva också. Var det? Man såg ju Marcus Schelins 7-1-mål. Det var inte tråkigt. Ja, nej, fan. Nej, det var roligt. Men sånt pratar ju publiken om efteråt. Ja, det är precis. Ju liksom, precis. Nej, det är ju skitkul. Sen är det ju så att det måste gälla någonting. Och då ligger det ju i fatet att ni har varit så överlägsna tyvärr. Ja, sen jag vet inte. Nittorp till exempel. Det är inget dåligt lag alltså. Nej. Men jag tänkte för publikens intresset att det kommer med publik. Det beror ju på att ni har avgjort serien. Precis, sådär, så. Det är en skitserie. Man kan, men man längtar ju till att ni kunde spela mot Tranås som Mjölby och de här nästa säsong. Ja, det är långt dit. Ja. Det är långt dit. Men nej, det hade varit kul. Ja. Vi ser Mjölby. Jag vet inte hur det går för Mjölby. Har du någon koll på det? Ja, de har en par tre lag bakom sig tror jag. Ja, det är så. Ja. Men de kommer väl inte uppåt så att säga snarare. Men, klarar sig. Ja, och det är som med Tranås också. Så. Ja. Ja, men då en enkelrad vill jag ha onsdag. Det fick du fram. Ja, absolut. Lycka till. Tack så mycket. Tack då. Ja, hej. Hej då.